Välkommen till programmet Honung och russin. Jag kör programledare Bristol Cole Benson. Idag i russin och honung så ska vi lära oss lite saker. Vi ska träffa några personer. Vi börjar med att träffa en som kan äta honung utan att öppna munnen. Hallå, jag är Tay Lundblad och jag kan äta honung utan att öppna munnen. Vill du se? Så kom igen då! Kolla här! Fast där så kan man ju säga att du öppnade munnen ganska mycket. Va? Vad är det du säger? Att jag ska äta honung och öppna munnen? Fy skäms på dig! Ja, fast nu var det faktiskt så att du gjorde det. Ja, du är ju bara så som anklagar vem som helst. Du kan till exempel anklaga den killen som står glor mig där borta. Och ska du klara anklaga Askungen för att hon umgås med mus? Nej, det var ju inte riktigt så jag... Och ska du anklaga den här missbruken för att den står här och den prasslar och den gör allting? Och ska du anklaga den här fejlen för att den ser mig skada dig, va? Okej, vi går vidare. Alla vet ju